microwave. Dumma jävla amerikaner alltså. Det står liksom, do not microwave på aluminiumet. Så du sprängs din mikro, ditt jävla retard alltså. Du visste om det. Lag, ät inte mat. Fucking svält ihjäl istället. Ingen mikro i, ingen aluminium i mikrovågsugnen eller guldtallrikar eller turkar. Fattar du det? Livsfarligt. Kolla på det här. Jag ska äta min mikro. Fever Las Vegas with your neon flashing and your one-armed bandits crashing all those hopes down the drain. Fever Las Vegas turning day into night time, turning night into daytime. How many X's? That bonus is gonna be the one that comes the closest, you're gonna get the win. Can't make the scene if you don't have the greens. If you don't have the greens, brother. Fuck yeah. Yeah, no. Okej, vad var vi? 16, 23. Då vann vi. Vi vann motherfucking. Vad hade vi kvar? 60? Oh, that's like 173. That's like, vi hade 70-80 hade vi kvar. Okay, I give you 100 euros. That's the same. Det är goda mixen. Det är ju fan glass. Det är ju inte mixen där. Han bara, jag har en straw. Jag bara ska suga glass. Fan, kolla på det här. Aha, okej. Då ska vi lite mer flashiga än så. Baconator. Och son of baconator. Så skulle det vara så här, hackat bacon som det var på de andra ställena. De kan bacon. Och de kan ost. Det ska ni fan veta alltså. Och de kan fett. Och kolesterol. Och så äter man inte aluminium heller. Kanske måste skriva don't eat the paper. Åh, det känns bra ut alltså. Så bättre ut än vad McDonalds gör på bilden i alla fall. Det var ingen smash. Jag påminner om McDonalds i och för sig. Fräschare McDonalds. Och det är inte en sån smash-burgare. Det bästa, enda stället i världen tror jag, som har som grund, ofta som har lök, tomat, saltgurka, majonnäs. Jag bara, med friend, jag vill inte ha någon onion, tomato. Han bara, det finns något. Jag bara, vadå? Jag bara, vad är det på den då? Han bara, majonnäs, ketchup och bacon. Jag bara, ta bara bort majonnäsen då, annars måste jag ta bort det. Min hamburgare är ju bara ketchup. Ostburgare, alltså cheeseburgare med bacon, om det finns. Och av alla andra pålägg, bara ketchup. That's it. Det här var närmast jag kommit min beställning. Jag tog bara bort majonnäs och så fick jag en dackeburgare. Nej, är det något? Jamie. Daniel. Alltså jag vet inte, om jag säger Daniel, ska jag börja säga Daniel? What's your name? I'm Daniel. Jag säger så, Danielsson, Daniel. I'm Damien, David. Är du sep? Fan, hur svårt kan det vara här vad jag säger? Alltså. Ärligt alltså. Jag vet inte, man säger Daniel. Jag ska börja säga Daniel. Man säger Daniel. Kanske spanska, man kanske fattar mer. Ja. Kanske fattar mer spanska. What's your name? Daniel. Jag är Mexico. Daniel. Jag vet inte fan vem det är fel på alltså, men det här är ju, jag bara, vad är det här för? Jag fattar inte vad det här var. Det är ju cinnamon bun. Herregud, kolla på det här. Den sitter ju fast i. Det är glasyr alltså, om ni inte visste det. Det är glasyr. Jag bara, vad är det vita på bilden? Vad är det vita på? Jag tror det var vaniljsås, du vet. Han bara, blablabla, vad heter det på engelska? Jag vet inte fan. Glasyr. Icing. Såklart, feta amerikaner. Vi smakar det nu. Vi gör det för det gram. Vi smakar det nu då, lite i hamburgaren. Fan, oh, fuck it. Vi har sån hackat kanelbulle. Jag tror på det här med hamburgaren alltså. Jävla fet knopp alltså. Jättesjukt. Jag måste äta hamburgare, det var fett gott alltså.
King Bubba. Alltid kommer att prata svenska. Ja, snacka vad du vill, snacka persiska. Alltså han här liksom, alltid bra energi. Snacka persiska. Du vet, vissa människor, de ger dig bra energi bara när det går bra. När du har det mysigt och roligt, det är inte så svårt. Det är som träning. Så länge du har energi och lyfter skrot, det är ju lätt. Det är de sista som räknas. Exakt. Han här, han flyger hela vägen till, till Vegas. Jag är alltid på de sista. Ja, det är de som räknas. Det är de bästa och viktigaste. Och så du vet, även då det gick dåligt, vi vann inte, men han var den första som kontaktade frugan till Alex och, för när vi är i buren, jag kan inte ringa. Nej, en annan väg. Jag ringde direkt. Ja, och vi får det är ingen connection. Nej. Men han gick och pratade med henne att han är helt okej och han ställer sig upp och allt det här. Det kallas för en bra vän. Det finns många människor som är flugor runt kakan. När kakan är slut, de flyger iväg. Men han här behöver ingen kaka. Han är alltid här. Du är min kaka. Jag är det, ja. Grym kille. Nej, men fan. Energibomb. Vi kallar det energibomb. Dynamite. Jag får inte säga så på flygplanen bara. Det. Bara gå, stick ut. Vad står det i passet? Vad blir fred? Akta. Jag bara, skjuta bördare, vi pratar. Och jag bara, han är energibomb. What did you say? He's from Middle East. Security, take him away. For the kids, food for the frigidaire, food for the frigidaire. Jävla idioter. American style, fylla på hela jävla skiten här. Och en resväska till alla grejer som jag köpt. Walmart. Yeah.
där vid Madrid-skylten då. En riktig jävla turistfälla alltså. Vad du sa bara, shit vad liten det var. Den är liten alltså. Kolla, jag kan catcha den. Den är inte så stor som man tror. På vägen till WALLMART så gör vi det här. Jag ställer mig lite närmare. Nej, jag väntar på att du ska säga någonting, jag vet inte. Du måste alltid säga, jag vet inte vad du gör. Du bara står och inställningar. Du måste säga action, förstår du? Ser man bra allting eller med bögarna i vägen eller? Frankie, säg motherfucking move. Nevada, Nevada. Ser det bra ut eller? Knull allihopa. Va? Vad sa? Vada, Nevada, da. Da, Nevada. Ska jag lägga mig ner? Vad är jag för idiot? Hur fan alltså. Bara random eller? Snacka bajsgrejer eller? En jävla spotlight. Är vi få eller? Ja. Jävla bög alltså. Nej. Vada. Only Vada. Hold on. Chancer is good because she speaks good language. She's my sister in Sweden. Oh yeah? In Sweden? Yeah. For real? Yeah. What's his name? Rawa. Peace. Rawa peace. Rawa means peace. Hello. How are you? Somebody talk to you in your language. You got a test now. Yeah. Can you speak? Can you protest? Ah, that Malisulam, the Angel Tagala. Can you protest, Svenska? I can protest. Oh! Var i Sverige bor du? Jag bor i Eskilstuna. Och Eskilstuna, bravo. Hur länge har du bott där? Nästan 10 år. Ja, your sister can speak English, Swedish. Ja, Swedish, she speaks. Yes. Bravo, har du kommit och hälsat på din bror i Las Vegas? Ja, Las Vegas, hur är det bra där? Ja, varmt som fan, det är mycket spel, mycket pengar som försvinner, men det är stor hillnaden, eller hur? Ja, mycket bättre väder, det är mycket mera att göra, mycket mindre folk som... Ska vi flytta då? Ja, varför inte? Vad ska man göra i Sverige för fan? Ja, nej, jag trivs här. Ja, det gör det. Ja, men det är bra. Trevlig träffas, ja. Detsamma. Jag ska gå till jobbet och jag ska lämna barnen till dagis. Ja, men det är bra. So she's younger, older? Younger. She used to be environmental health inspector, like, you know, she used to have... Bar inspector? Bars, restaurant and everything. Ah, right, okay. Okay. But now hygiene, she works for hygiene. Yeah, hygiene. She have a degree. Yeah, so she's named. Okay. Precis. Action, LA. Yeah, action. Då är vi framme på motherfucking WALLMART. Nu ska vi göra riktig amerikanskt. Vi ska gå in, peta näsan, spotta storkråkor, fisa högt och kolla på alla konstiga människor som är här. Googla people of WALLMART om ni vill se riktiga jävla efterblivna människor. Så kommer vi här och passar in väldigt fint. Jag ska fylla en resväska med grejer. Det är helt jävla bizarrt. Hur lite ska du handla i? Alltså... Vi har den och vi har den. Ja, okej. Här. Stora saker, små saker. Lök ska vi ha med oss i Sverige. Bajo gestodos. Kolla vad genmanipulerat. Manipulerat vit. Är det här vanlig lök eller vitlök? Det är ju jävligt vit, det är inte gul. Hata lök. Där, kolla på det. Där är en vanlig lök. Där borta, kolla. Där är en gul. För många år sedan när det fanns inte någon amerikansk butik. Inte de American butikerna som finns. Typ Costco och så, så finns nu i Sverige. Innan det fanns, då var det här så här, wow, när man gick runt där, bara fett bra. Nu finns det ju Costco i Stockholm, för jag vet inte, finns det något annat i den här stan. Så man ser ju, jag har nu sett lite av det här de senaste åren ändå. Så jävla förvånad kommer man kanske inte vara. Men vi får se vad vi hittar för kul på det här jävla... Fan, luffar, Vad är det här? Varför luktar ni båda på den? Det luktar ingenting. Jo, det luktar lök. Det luktar äckligt. 60 mb, vad är det? Vattenmelon. 1 kilo vattenmelon. Färsk frukt. Pomorombo. Det här ligger mot äckligt fel. Och helt kladdigt. Om de här har mini brownies här som Costco har. Herregud, det är livsfarligt. Åh, vad är det här? Cinnamon rolls. Ja, just det. Det var det hon sa att köpa. Vem sa det?
min en av mina mods. På Oreo brownie bites eller? Ja, typ rakt av. Så ja, exakt där. Virus. Chocolate chip sandwich cookie pusher. Cinema rolls. Ska man köpa business i Sverige eller så är det riktigt jävla punkare. Jag bara äter dem på hotellet. 24-24-24. Vi äter dem på hotellet. Jag ska ta med mig kakor till Sverige. Chocolate chip, so cookie sandwich. Det är alltså som GB glass sandwich fast med kakor. Och amerikansk. Vad jag har haft. Är du på raggat? Har du telefonnummer eller vad gör du för något? Alltså. Yes. Han håller på att göra inventering. Har du gjort inventering eller? Nej, den läcker. För fan verkligt. Läckte hela skiten ens. Bitch ass. Den där är inte ens god, jag har bara sett den där. Jag vet inte vad det är. 4,5 kilo alltså. Den där räcker i ett amerikanskt hushåll så är den där slut på två dagar. Kolla på här jävla gurkar ens. Amerikaner är jävla gurkar. Hur kosher. Kosher? Judiskt, eller vadå? Ja. Strawberry jam, schmack. Fucking schmackers. Det här är bra. Tacokrydda. Det här är bra. Åh! Oh. Light and fluffy. Kom igen, bara kakspaj. Det här såg jag igår på Instagram. Skrivs till den världens mest otyp halsohälsammaste de här godis. Inte de här, men det här är bara pulver. De här godisarna som de äter. Den mest liksom dåligaste, så 90% socker och ämnen, resten. De ska jag ha. Bacon ranch kanske brukar finnas här, jag vet inte, men det ser ut som en dip. Det ser ut som bacon på burk alltså. Parmesan ranch, spicy, buttermilk. Den här italiensk. Det ser fräsch ut. Det ser skitfräsch ut. Den ser faktiskt god ut alltså. Härligt talat alltså. Sen örter och grejer. Det är någon som jag tycker om det med örter. Annars är jag ingen jävla fucking majonnäsmänniska. Light. 3-4 kilos majonnäsburken. Kolla på den här ketchupflaskan. Jag hade mina barn bara. Pappa får ketchup. Pappa var visst. Här, ta den här. Alltså jag har en stor hand. Alltså kolla på det här. Det är 2 kilos ketchupflaska alltså. Nu, var det ingen Felix eller? Vi alla vet att Felix är... Felix är den bästa ketchup. Felix har slått... Sen hindsight. En hel alltså. Gång här med chips. Ja, alltså. Feta jävla amerikaner alltså. Kolla hur mycket chips. Doritos, Cheetos, Lays, Ruffles. Chipsets hemland på riktigt. Ja. Och såklart de här jävla bacon. Allt med bacon. Bacon i sås, bacon i choklad, bacon i glass, bacon chips, bacon salt, bacon vet du, bacon läsk. Fan, kolla här. Alltså, ser det ut att du ser som hundben, så här hundmat. Man är här, ta den här hundjäveln, ta den här yogi, ta den här hunden. Ölkorven och tugga på den. Alltså fy fan vad äckligt. Naturally so low smoked. Good source of protein, ja. Det är det ju, säger de. 5 gram protein per timme. Det är bra. Och så var det 80 per 25. Vad blir det? 4 gånger 80. Snabbt. 36. 32. Det lät inte bra. 32. 32, okej. Okay, så 3200. 320. 320 kalorier. Och var det 5 per pinne? Alltså 5, 20. 20. 20 gram på 5 pinnar, så mycket skit. Fan, ska man ta en sån här liten blandpåse eller? Blandpåse. Tutti frutti så att säga. Här, 28 påsar. Bror, en stor banke. 42 påsar. Ja, 42 de här, 42 de där. Ja, läsk. Ska du ha en liten läsk till dig eller? Är du törstig efter chipsen så kan du ta lite peach tea. 3 liters flaska liksom. Nej!
Beetlejuice. Bombastic sci-fi. Två kilo sida. Ja. Står det där? Rent socker. Då skulle jag bara ta hem en sån här färdigvispad grädde och bara äta. Och bara smaka. Den väger liksom ingenting. Visp. Fridge fresh. Den är så färsk i kylen i två veckor. Grädde bara färsk i två veckor. Kan vi köpa en sån och äta på hotellet? Cool whip. Cool whip. Let me have some of that cool whip. What did you say? You can't have a pie without cool whip. Make breakfast extraordinary. Och där är så Eldorado, great value. Skippa den. Made me the real cream. Vad är real cream? Jaha, det är just fat. Det är så fett. Det är väl inte. Jävla gott alltså. Kolla lemonad. 5 kilos dunk. Te. Kolla. Alltså, det är 3 liter. Med lite bajs i det. 3 liters. Fucking juicegrejer. Alltså, Tropicana. Jävla gott. Alltså. Från Florida i allting. Mm, ja. Alltså. Ska jag ha lite hellre här med? Ska jag ha... Är du sugen på att köpa lite hellre här? Alltså, driver du? Alltså. Oh, my God! Ah. För AIDS som jag lägger här på öra, driver det? Surround. Nej, jag vill inte ta på det här, driver det? För fan. AIDS av fingrarna. Han såg han som gick där. När han kom till det, han är förbi, han bara... Vad var det, typ hjulen på vagnen? Eller var det han som... Och han slant till så här, du vet. Och så gick han och bara, vad bro. Släpp den värsta skiten. Det har så fyllt en kundvagn. Jag bara, vänta. Alltså... Det är till och med färskvaror här. Alltså, i sepen. Det är ju grädde och grejer, färdigvispad grädde och massa annat. Och en resväska för att vi ska få hem allt. Det här är omöjligt, så jag måste... Min resväska är full, som jag kommer. Inte värt att kaka. Vad tror vi att de kommer att kosta då? Jag tror 500, alltså $500. Vad tror du? Jag tror att... det är dags för en reafylld dag. För en reafylld dag? Har du köpt vin eller? Ja. Är det vin? Vad fan är det här? Him and her. Hershey's milkchoklad. Det är typ kottar. Det är samma dish. Ja, men undernära. Vissa av dem är flest. Vissa är bara undernära. Mack and cheese. Hon är aggressiv och arg alltså. Klockan är 11. Det är storkoppen, Bruce. Är du med dig? Sluta nu. Kolla, den är redan full väska. Alpha Brain, good shit. Vad var det jag sa? $500. Du sa $500. Alltså, kolla på det här. Kakor. Kolla på det här. Kakor. Kolla på det här. Här är dina gurkor. Vi ska ha värsta kön bakom dig. I need change. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas with your neon flashing and your one-armed bandits crashing. Almost